Tjena. Hej då. Tror du? Ingen aning. HMG100 kanske? Sorry? HMG100 kanske? HMG100? Eller vad var det som var? Fin ljud. Våning 0, entré våning. Stig på. Ta några turer till. Väldigt nice med hela. Akta. Väldigt nice med dörrar i 90 grader. Folk älskar såna hissar. Jag älskar att se det så här. Våning minus 1. Saluhall. Och så avslutar vi här uppe. Jag hatar när de har liksom gröna typ på, om de har en på minus 1 liksom, för att det är fel. Kött på då. Bara personer. Våning. Någon. Gick som en klocka där. Ja. Pegasus plus. Vad är det här med den då? Det är en enig då. Antagligen. Det är julhandel. Nej.